vi börjar så här, vi börjar tänka så här, vem av er då hade varit bäst som tränare? Får ju svara sig själv, men jag är lite nyfiken på om ni väljer att svara någon annan. Ja. Då har vi svaret här och Bosse var... Bosse Andersson står på din tavla. Där står ju Bosse också. Och där står Bosse. Ja, jag säger! Jag skulle ha tagit den rollen. Jag fick frågan skarpt när jag började skulle träna VSP en gång. Men tackar nej, så blev Rickard Nord. Jag tänker så här. Bosse hade fått bra stämning där. Han hade sjungit bra Lasse Berghagen där innan. Ja, det är Brunne för det. Ja, underbart att du skulle också kalla ditt namn, tycker jag. Bosse Andersson. Vem är mest slösaktig? Av oss? Ja, precis. Jag tänkte att vi känner inte varandra så väl. Men... ja, men, ja. Vi testar. Nu är det ren spekulation för mig som är. Ja, det är ingen spekulation för mig. Vad svarar du, Bosse? Jesper Jansson. Jag svarade också Jesper. Det är så jävla skönt. Det är svårt. Nej, jag är lite ljud nu. Smålänning, vet du. Hur resonerade ni då? Nej, men... Det han är en klass för sig nu. Han köper dyrt. De har både sålt dyrt, köpt dyrt, och vi andra har lite... Han har ju pengar för det. Ja, jo, i och för sig, men han har köpt dyrare än vad vi har gjort. Det var lite kanske det jag såg jag resonerade. Yxan är snäll där runt omkring. Alltså. Svårare med Henke att göra sådana transfer. Mm. Om ni hade fått plocka... Jag tror jag har en del input på det här. Ja, nästa fråga. Kom igen. Ja. Kul här. Ja, okej. Vi tar den här. Om ni hade fått nypa en spelare från konkurrerande Stockholmsklubb. Från Stockholmsklubb. Till ert eget lag, så att säga. Ja, precis. Inte andra bara från Stockholmsklubbarna. BP exkluderat. Ja, nej, det får vi ta från BP. Men jag tänker att svårt att se att ni skulle välja någon där. Bosse sitter. Bosse vill du köra alla hela BP. Spännande. Jag ska inte hålla mig neutral som alla andra gör, så jag väljer faktiskt en person bara för att få skit för det. Vad svarar du om? Jag svarade Berg. Jag tycker att han gjorde väldigt bra i Kalmar. Jag tycker att det var en bra värvning av Djurgården och bra fotbollsspelare, tycker jag. Vad det? Vad svarar Jesper? Ingen. Jag får säkert skiten för det här, men det är en bra fotbollsspelare. Ja, Besara. Ja. Varför? Ja, han ligger under kontraktsförhandlingar och jag tycker han är väldigt, väldigt bra. Mm. Han får säkert bättre betalt. Ja, det behöver inte vara svårare än så. Vilken spelare gör flest mål 2023? I Stockholmsklubbarna? Ja, i Stockholmsklubbarna. Vad hade du svarat? Berg. Oliver Berg. Vad svarar Bosse? Berg. Bra Fabbe. JG. John Guidetti. Adin Alic. Spännande. Mm. Han, hur mår Adin Alic? Bra. Han mår bra. Han ser fin ut på träning. Ja, ja. Väldigt. Ja. Okej. Okay. Vem av er tre jobbar hårdast? Som sagt, det är rimligt, det är möjligt att alla skriver sig själva här, men du, det är ändå vad man vill kolla. Vad säger du, Jesper? Jag. Manuel, okej. Okay. Mer för att jag hade dubbla roller. Mer du har jobbat hårt. Du har gnuggat på hårt, tycker jag. Mer i det perspektivet kanske att jag har dubbla och trippla roller, så det var nog mer. Ja. Så kan man med hans erfarenhet så kan man ju också kanske ha lärt sig lite saker på vägen och kan skapa det, vet. Bosse ju bara här hela dagarna. Eller på krogen. Två frågor kvar. Vem är bäst i förhandlingar? Mm.
vi se här. Ja, okej. Bosse verkar skriva någon, en bok där borta. Du fick ju besvara. Vad har du svarat? Jag kör Jesper Jansson ut. Bosse in. Mm. Hur ska jag tolka det? Ja, men ut med spelare. Ja, du menar så. Ja, okej. Ja. Jag fattar. Ja. Du är bäst på att sälja. Och... Nej, alltså ut. Så vet jag att han är svår där. Ja, så han har fått väldigt bra betalt för några. Okej. Jag vet hans taktik där. Jaha, du menar så. Okej. Okay. Ja, och jag är bättre på att förhandla in. Att inspelaren kommer in. Ja, okej. Okay. Så var det. Jag svarade Bosse på, tänker jag, på ren erfarenhet och år i branschen. Och ja, ungefär så. Ja. Utan att vi inte känner varandra så väl så. Utan jag gick på... På erfarenhet. Ja. Jag redovisade en affär för han en gång i BP. Det var du ganska nöjd med. Ja, vi har gjort en del affär med BP i Djurgården. Jag konstaterade att det fanns 8 spelare från kära gamla BP som tillhörde Djurgården numera. Så att det var några stycken. Ja, det finns fler nu. Vad säger Jesper då? Jag har fått ta mig själv. Det är bra. Okej, sista frågan. Nu får ni ta, nu behöver ni inte bara ta 08 klubbarna. En spelare från en annan klubb i Allsvenskan. Ni får välja någon till ert lag. Vilken spelare hade ni valt? Det kan ju vara samma, men... Eller inte. Vad hade du velat ha till Djurgården? I Djurgården? Mm. För att tänka helt fritt? Ja. Jag har tagit egentligen sett att han stavar. Nej, det stavar inte så noga. Jag skulle nog valt Alexander Bernhardsson. Oj, Alexander Bernhardsson. Intressant, i Elfsborg. Ja. Vad säger Bosse? Totte Nyman? Okej. Okay. Hur tänker du kring Totte? Nej, men alltså, han tar ett stort ansvar. Jag tycker han är en jävla fin kille. Jobbar hårt. Skulle kunna göra mycket mål i Djurgården. Ännu fler än man gör i Norrköping. Mm. Gillar han som person och fotbollsspelare. Har han varit nära Djurgården någon gång? Det har han inte varit, men han har varit på Djurgårdsmatch. <Okay. laughs> jag som inte vet han stavar, men jag skrev Sadik. Ja, i Häcken. I Häcken. Ja, jag hade faktiskt koll på honom nu i BP när man är i Nordsjälland, man. Ja. Faktiskt för länge sedan. Men han har där som jag kanske önskar att vi skulle behövt en spelare som är snabb genombrottsspelare. Passar bra i Allsvenskan. Mm. Och Jesper, du... Även Svenska Kuppen. Svenska Kuppen. Du svarar med alltså. Ja, nu blir inte Stefan glad alltså. Ni verkar göra bra för ni. Den duellen måste jag Simon Strand, Jeppe Jansson på ena, Andreasson på andra. Det skulle man ju varit det. Oj. Vill jag lyssna lite grann på. Ja, den skulle du ha hört. Alltså. Fick ta till hotet. Men vad är det kring Alexander Bernhardsson då? Som du... Nej, jag bara gillar han. Jag tror han kommer blomstra ordentligt. Jag har koll på han redan i Örgryte. Mm. Men nej, men en bra spelare. Mm. Kanske får jag träffa Fabbe, ni verkar ju tänka fotboll likadant. Ja, precis. Ja. Du håller ju på, du blir tränare. Tränare i division 6. Ja. Bara så att du vet, Jesper. Djurgården har aldrig gått så bra som han var i Australien. Där han hamnade en fel tidszon i 11 timmar, då gick vi bra som han. Ja, det var inte bra. Så var det faktiskt. Fan, det här var väldigt kul. Du kan sitta här länge till och ställa sådana här frågor länge till. Det var roligt. Ja, verkligen. Och tack snälla för att ni kom hit allihopa. Tack. Tack. Tack själva. Ja, och tack till alla som har tittat. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt av fotboll igen nästa onsdag. Då kör vi 12.00 och då har ju Allsvenskan dragit igång äntligen. Tack och hej.